Det är inget fel med att inte ha det bra ekonomiskt sett. Nej, alltså det är inget fel med det. Nej. Men bjud inte ut mig på en dejt om du inte kan betala. Så det här låter jättesjukt. Det är jätteiconic. Om jag säger purr och puppy, vem tänker man på då? Jo men Isa Östling såklart. Tjejen som har slagit igenom stort på TikTok, hon kommer från Västerås, är 20 år gammal och det är hon som jag ska hoppa i säng med i dagens avsnitt av Undertecken. Dagens avsnitt presenteras av Refunder, appen som gör det möjligt för medlemmar att få tillbaka pengar på sin shopping. Och inte nog med det, till mina fantastiska följare så ger de tillbaka 100 kronor cashback om du uppger koden Alexandra100. Så låt oss säga att du som tittar på det här avsnittet blir sugen att köpa min pyjamas till exempel, den kommer från Lindex, eller varför inte en ny kaffekopp. Gör det, men se till att vara medlem hos Refunder innan så får du alltså en procent tillbaka. För så som det funkar, det är att Refunder då samarbetar med massa återförsäljare. Och så får ju de en procent när du köper något som de sedan splittar med dig som medlem. Så se till nu att gå in på refunder.se eller ladda ner appen. Länken finns ju i min beskrivning. Och glöm för bövelen inte att använda min kod Alexandra100. Så där mina vänner, då befinner jag mig i sängen med the one and only Isa Östling. Alltså det är så roligt att du ville vara med på det här. Nej, men det är så kul att du ville besöka min säng faktiskt. Men du är ju ganska nyinflyttad, eller hur? Ja, jag skyller fortfarande på det i alla fall. Hur länge har du bott här? 3 månader kanske. 3 månader? Jo, men då är man nyinflyttad. Jag tycker det. Ja, jag tycker det är nästan ett halvår. Månader, men... Exakt, men... Det är inte ett år liksom. Det är inte ett år, men man får säga att man är nyinflyttad upp till ett år tycker jag. Jag tänker såhär, så länge jag inte har ett matbord så får man säga att man är nyinflyttad. Ja, men det är konstigt om du inte har ett matbord efter 2 år. Ja, då kan man ju börja fråga sätt. Ja, det har jag. Ja, men då så. Men du har ju en fantastisk säng. Den är faktiskt väldigt mysig. Alltså den är helt sinnessjuk. Den är lite så, oj. Den får knappt plats i ettan. Nej men alltså, jag blev chockad när jag såg den här. Alltså det är typ den finaste sängen jag har sett. Så ett litet mål typ. Ja. Men alltså den måste vara jättedyr. Ska jag se vad den kostade? Ja, jättegärna, för jag funderar på att köpa alltså, likadan. Jag köpte den här ramen för 17 tror jag det var. Oj, är den så dyr? Mm. Mm. Men då vet du, så man... var man ju tvungen att köpa en madrass själv. Ja just det, madrassen. Så den... det var ju lite... Det är en del av att bli vuxen. Att så det är därför jag inte har ett matbord? Okej, jag köper det. Om du har köpt en sån här dyr säng för typ, ja men 20 totalt. Det var liksom typ en Gucci, den här sängen. Ja, det är väl vad en Gucci-väska kostar. Ja. Men om du då skulle så här välja mellan en Gucci-väska eller en ny säng, alltså är det, lutar åt sänghållet och har du blivit så pass vuxen nu? För det är ju vuxen poäng om man väljer sängen. Men ja, jo, men jag tycker nästan att jag skulle valt den här sängen framför en. Det är så? Ja, jag gillar den faktiskt. Men du har Gucci också? Ja, ja. Alltså lyx när man kan välja både och. Det kan man faktiskt. Då går det bra. Då, ja, det är på väg upp. Men du är uppe, alltså du är ju up there. Tycker du? Ja, det var väldigt stor på TikTok. Tack. När var det du slog igenom skulle du säga? Jag skulle säga att typ i sista året på gymnasiet, då började det. När var det då? Det var typ 2 år sedan. 2 år sedan. Alltså du har inte varit i branschen så länge. Jag tog studenten för typ 2 år sedan tror jag. Men shit. Ja. Du är ju ny fortfarande. Ja, men, skulle jag säga. Ja. Alltså jag har ju varit i branschen över 15 år. Ja. Det är så sjukt, alltså jag är verkligen sjuk. Grandmother. Jag men att det ändå liksom går som det ska. Det går det som det ska. Vibe. Det är alltid något. Ja, alltså gud, det ska man ju inte liksom. Det är inte många som kan fortsätta så länge liksom. Nej men så är det, många har ju liksom försvunnit längs vägens gång. Absolut. Och blivit cancelled eller så här. Men alltså förstår du att jag inte har blivit cancelled så pass att jag inte har kunnat ta mig tillbaka. Sinnes. Det är fan tur. Har du blivit cancelled någon gång? Ja, mycket många gånger. Nej, men alltså, jag vet om det. Nej men för du var typ 10 när jag började. Alltså det är så sjukt, du var 10 år. Det är faktiskt jättesjukt. Det är jättesjukt. Alltså jag är ju liksom... Men jag började för 15 år sedan. För 15 år sedan. Då var jag 5. Du var liksom 5. Då förstår jag att du inte kommer ihåg vad jag blev cancelad över. Okej, så det var liksom länge sedan. Det var länge sedan. Ja, men... Så jag känner ändå så här, vi har glömt det, vi blickar framåt. Exakt. Men du har inte blivit cancelad eller något? Nej, alltså det var typ någon video jag tillgjorde någon gång som typ fick lite så... Lite hat? Ja, men folk blev lite arga typ. Okej.
Men hur? Och då visade vi influencers och typ så här sa bara så här. Eller vi visade bara varandra. Vi visade bara varandra och så sa vi så här, den här är cancelled typ. Ja, just det. Det minns jag för folk. Men folk fattade ju inte vilka vi visade. För vi visade ju inga bra personer på de här. Nej, precis. Nej, men det minns jag, för det var lite snack om så här, men det var lite mean girls vibes. Mm. Men samtidigt så här, jag personligen tycker ju att influencerbranschen har blivit lite väl polerad. Alltså det är inte mycket man får säga. Nej, det är det faktiskt inte. Inte det lite tråkigt? Men alltså det är så här, man skulle gärna vilja prata lite mer. Ja, lite mer fritt. Ja. Fast du är ju väldigt frispråkig. Men det är jag. Jag kommer undan med ganska mycket ändå. Alltså väldigt mycket. Så jag tänker så här, vill du säga att någon är cancelad, då får ju du typ göra det, känner jag. Ja, men jag... Ja. Men tycker du att cancelingkulturen är legit? Eller tycker du att den har blivit lite överdriven? Den är ju absolut... Alltså folk söker ju saker att cancela liksom. Det tycker jag också. Alltså 100%. Alltså minst att du blir lilla felsägning, så bara app. Då kommer ju liksom en video räcker. Alltså när någon bara så här, det här sa Isa bla bla bla, och sen är det folk som inte gillar den, då 100%. Kommer de hoppa på det. Då är PK-polisen och knackar på din dörr. Varför är det så sant? Men alltså jag tror också bara att det är en väldigt, det finns ett väldigt stort hat mot influencers. Alltså det är typ lite fult att säga att man är influencer. Känner du också det? Alltså det känns som att folk, jo men folk stör ju sig på folk det går bra för. Ja, så är det. Och så är det ju. Men tror du inte också att det är för att det är kvinnodominerat? Alltså att det är mycket tjejer och kvinnor? Kan absolut vara så. Alltså det har jag länge tänkt. Men det är också verkligen den här, det är så, alltså du lägger upp en video så får du mer betalt än vad bla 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 får. Mm. Det är så här, blir en influencer själv då? Jo, precis. Alltså, det är så lätt. Det är inte lätt, men jag kan ju också förstå vad folk menar. Det är ju en skev värld vi lever i. En sjuksköterska alltså, så kämpar och sliter. Absolut, man är ju tacksam att man har tagit sig dit. Ja. Men det är ändå så här, det är inte så lätt att ta sig dit. Var det inte du som sa någonstans så här, jo det suger men man tackar ju inte nej till att få så jävla fett betalt för ett samarbete. Var det inte något sånt du sa någon gång? Jo men typ så här, jag tycker typ att självklart ska sjuksköterskor, de ska ju ha mer betalt. Ja. De gör ju verkligen, de räddar ju liv. Ja, 100%. Så de borde ju få bra betalt. Men det är ju så här, jag kan ju inte göra någonting åt det. Nej, för jag får ju samarbetsförfrågningar och så tackar jag ja till dem och gör det. Ja, men för sanningen är ju, de kommer ju inte ta från marknadsföringsbudgeten och lägga på sjuksköterskor, för det är ju inte så världen fungerar. Alltså hade det varit en helt perfekt rättvis värld, ja men då tar jag vi ju... Jag kommer inte tacka nej till ett bra samarbete. Nej, men såklart inte. Nej, men de känner inte lika bra som mig. Nej, men såklart inte. Nej, alltså jag och det hade inte de heller gjort, de som hatar. Nej, men såklart Gud, de inte. Är ju bara, men snälla. De är ju snål så här. Men om vi ska prata om andra influencers, alltså i vår lilla bubbla, då har ju du bara varit i bubblan i 2 år. Men vad tycker du om just influencerbranschen och andra influencers? Hur är stämningen? Jag tycker typ att jag klickar bra med de flesta, det tycker jag. Det är ju väldigt många som har varit så här, som jag har träffat, som är så här, som jag typ har hört dåligt om. Mm. Alltså typ så här bara, gud så bitchy, så ytlig. Och sen har jag träffat dem och så är de inte alls det. Nej, så men... det är ju väldigt vanligt att folk blir uppmålade. Håller med. Åt det negativa. Alltså jag brukar bli oftast positivt överraskad när jag träffar influencers. Ja men visst. Ja, för alla är typ så trevliga. Men sen finns det ju absolut, visst. Ja, det finns ju alltid rötägg. Alltså herregud, men det finns ju i alla branscher. Verkligen. När man blir influencer eller kändis så ingår det ju lite att folk är nyfikna på en. Mm. Och därför så har jag tagit fram då vad det är folk söker på dig när man går in på Google. Så här har jag Isa tagit... Östlingman, jag lovar. Nej men nu ska vi inte gå ahead of us, utan här har vi då alltså tagit fram från Googles search bar. Och så ska vi då avslöja vad det är sagt. Så om vi börjar med den översta, vad tror du döljer sig bakom? Det kommer ju vara någonting om pengar. Och sen tror jag att det är någonting så här före bilder, typ så här före. I don't know. Som att inte det är jag som har gjort den här. Vad står det? Fotbollsspelare. Fotbollspappi. Pappin. Fast okay, det kanske inte är jättekonstigt. Nej, det kanske inte är. Okay. Det var ju en väldigt stor grej det där. Det är väldigt stor. Alltså sinnesstort var det. Den videon när du sa att du skulle gå ut på en dejt med honom, inte den uppe i typ 6 miljoner views. Men gud. Jag tror jag det. Jag tror i alla fall över en typ. I alla fall, nej men kanske 2 till och med. Vi rundar upp 6 miljoner säger vi. Okej, ja. 6 miljoner views. Och då, jag kommer ihåg att när den videon lades upp, då följde jag några på Instagram.
Aha, som följde mig också. Exakt. Mm. För jag sa ju såhär, jag följer ju inte han på Instagram. Men nej, folk vet ju det ändå. Ja. Så folk, alltså de här fotbollsspelarna skrev till mig och bara, varför går det rykten om att vi dejtar? För då hade ju folk spammat deras DM och bara, dejtar du Isa Östling? Nej men bara, jag dör. Ta det lugnt. Okay. Men okej, okay, så att det är inte jättekonstigt att de har sökt på just fotbollsspelare. Nej men nej. Men får jag fråga, dejtar du han fotbollsspelare fortfarande? Alltså vi träffas ju lite nära i Sverige. Ja, han bor, inte. Bor inte i Sverige. Nej. Gud, det är ju lite sexigt. Men det tycker jag med. Mm, det är busigt. Man vill ju ha dem lite på avstånd, inte too close. Men jag typ gillar ju det. Ja. För annars kan det bli för mycket. Ja men precis, innan man kanske tröttnar jag på varandra. Jag tröttnar väldigt lätt. Ja, du gör det. Ja. Ja men då är det bra att han är lite. Det är kul. Det är kul. Att han är på avstånd. Vi gillar det. Vad tror du nästa är då? Oj, jag menar. Men det måste vara någonting med lön typ. Alltså helt alltså, jag har glömt bort vad jag har lagt in här. Hemligt projekt. Ja, hemligt projekt. Då undrar man ju direkt, vad är det för hemligt projekt du har att göra med? Oj. Vet du vad man har jag sagt på? Någonting om det? Ja. Du har gått ut i en intervju och sagt att det är något hemligt projekt på gång tillsammans med Tilda. Men det... Alltså vi kommer ju ha... Jaha, nej men vad kul. Men du avsäger det nu. Ja men det tror jag att jag kan. Nej men gud, vi kanske måste bipa det typ. Då bipar vi det. Då skriver det efterhand. Men kul att jag får veta det. Ja, kul. Moving on. Vill du gissa vad det står där? Men det står ju någon man grej. Någon man grej. Man eller lön tror jag. Paradise Hotel. Ja, alltså du har väl inte varit med i Paradise Hotel? Nej. Varför googlar folk på det här tror du? Jag blev typ kränkt. Nej, om man får bli det. Nej men du ska inte bli kränkt. Alltså, nej men Samir Badran var ju med i Paradise Hotel och han är ju creddy liksom. Men det är faktiskt sant. Det är sant. Men ja. Men du har inte det kommer nog inte hända på ett tag. Nej, så du har inga planer att vara med dig? Nej. Inte än. Nej. Har du? Nej. Men du vet, du skulle ha varit med i Paradise Hotel för många du skulle många. Det? Ja. Men jag ångrade mig samma dag som jag skulle åka därifrån. Mm. Så jag rymde. Så alltså, det här är helt sant. Alltså castingbilen, eller de som jobbade med casting och liksom produktionen. Okay. De ställde sig utanför min lägenhet på Kungsholmen. Och jag minns att det östregnade den dagen och väntade på att jag skulle komma ner. Och jag hade sån ångest. Och vi hade en bakdörr i det huset. Så jag sprang ut på baksidan, sprang genom regnet till en annan taxi, hoppade in i den och åkte till Arlanda. Fast åkte jag till Magaluf istället. Det här är det sjukaste jag har i mitt liv. Så det blev typ Paradise fast utan. Men vad hände med då? Vad hände sen då? Nej, jag vet att de tog in en annan tjej som heter Alexandra och så började de tisa lite om att det kommer in en Alexandra in i programmet. Då trodde ju folk att det var jag. Men jag har ja, alltså det har inte hänt. Men du sa liksom ingenting till dem. Alltså jag minns inte så mycket. Det här låter ju alltså det här låter helt sjukt. Det är jätteikonik. Alltså jag vet inte om jag måste säga. Man får sagt alltid något. Ångra sig. Ja, det är fast inte om man har signat ett papper. Ja, det hade du gjort. Jag vet inte, kanske. Jag minns inte. Alltså det här är så sjukt. Men jag, det här var ju länge sedan. Mm. Ja, men alltså tiden. Tiden var verkligen. Det var något annat då. Då kan man glömma det. Ja, men jag tycker det. Okay, men någon måste vara med pengar, det tror jag. För folk är så nyfikna där. Ja, men det är jag också. Och jag sa ju ja, där har vi den såklart. Där har vi mannen. I ditt gamla namn, ditt för detta namn. Ja. Vad känner du om det? Om jag känner så här, kan folk bara acceptera lite? Ja, men folk vill. För det här är ju verkligen en grej. Alltså men, fort jag lägger på TikTok så bara. Men alltså det är samma för mig fast inte samma. Folk vill använda mitt gamla bloggnamn. Nu försöker inte jämföra med det. Nej, men ditt. Men alltså förstår. Folk vägrar släppa det. Jag förstår inte varför folk. De vill ju bara så typ jävla trycka på sånt. För att ibland när jag går på stan då kan folk ropa det gamla namnet efter mig. Och då kan jag känna så här. Det är typ de få gångerna jag känner så här, åh, det här är faktiskt jobbigt. Mm. För då känner jag mig delvis lite kränkt men också lite så här, vad alltså de göra? Vill ju inte väl med det. Nej, det vill de vill inte. Ju inte det. Har det hänt det någon gång? Ja, 100%. Ja, på stan. Väldigt många gånger. Ja, det har också hänt. Men det är också så här, det är ingen som vågar komma fram och säga det. Nej. De skriker ju och sen kollar han bort och går iväg. Alltså i så fall. Men det låter kanske som och då tar inte jag åt mig för då är det så här, du har ju inte ens en snopp. Nej. Alltså du har ju en liten så pillevink där nere. Ja, men det är pillevink alltså aura det är 100%. Så då känner jag om du inte ens kan säga det till mitt ansikte. Helt du kommer inte att ta åt. Bra, du ska inte ta åt dig. Purr. Nästa, det sista också. Det var så länge sedan jag sa purr. Oh, vad roligt. Längd. Ja, det är väl också en vanlig grej. Men den är vanlig. Ah. Men det har jag också sagt. Jag är 1,86.
Alltså att du inte är modell. Det borde du vara. Mm. Nu säger vi det. Okej, vi låtsas det. Jag brukar ju låtsas det när folk kommer ut och frågar. Ja, fast helt rätt. Alltså i London, då är det min grej. Men alltså varför kan det inte bli din grej här i Sverige då? Alltså, jag vet inte. Jag menar, du som modell. Ja. Eller har du försökt? Alltså det var en tjej som skrev och frågade. Ja, att du är så här modellagentur. Och hon var liksom väldigt så här etablerad. Man såg det. Oh, jag vet inte om hon hade varit modell för... Kan jag lägga ner det här? Ja. Jag vet inte om hon hade varit modell liksom förut eller, men man såg att hon hade bra kontakter. Hon så här följde många modeller och så här, vad lite kul. Så. Och jag frågade så här, jag bara, vem är det här? Hon bara, åh hon är jättebra bla, bla, bla. Mm-hmm. Så här, till andra modeller liksom, i Stockholm. Okay. Frågade jag. Så jag bara, borde jag svara typ? Ja. Och så hade vi ett möte planerat. Mm. Men jag ställde in det sista sekund. Nej, varför då? För jag blev så nervös. Åh nej. Nej, men fatta om hon bara, nej, du ska få vara med på Vogue eller Elle. Men det hade ju varit något. Alltså det hade varit man hade jävla... ju inte tackat nej. Nej. Men jag, då var jag lite osäker. Det var typ 2 år sedan. Skulle du inte kunna alltså... skriva till henne nu då? Kan man göra det? Ja, det tycker jag. Alltså jag, det var någon som skrev... Tänk om hon dissade då för att hon blev kränkt. Nej, men alltså vet du, nu ska du få höra världens smartaste grej som jag hörde någon säga på TikTok. Det var så här, om du inte vågar fråga då har, och tänker så här, vad är det värsta du kan få? Det är ju ett nej. Mm. Men om du inte frågar så har du redan fått ett nej. Ja. Mm. Oj. Ja. Mm. Tänk på den då. Mm. Den ska jag börja tänka på. Det tycker jag. Mm. Nej, men jag tycker verkligen att du ska skriva. Alltså ta chansen. Men det känns bara så läskigt. Alltså det är klart. För att... jag är så klumpig. Ska jag gå på en catwalk och snubbla? Fast alltså jag tror inte du förstår hur många gånger jag snubblat klackar. Men vet du vad? Jag tror att folk älskar sånt. Alltså låt oss säga att du skulle snubbla. Det hade gått viral. Det hade gått viral. Och det tycker du om. Det tycker jag älskar att gå viral. Alla det är det bästa jag vet. Det är så trevligt när man går viral. Det är en så skön känsla på nice. Man känner sig liksom så relevant. Jag vet. Så då tycker jag nästan att du ska göra till en grej. Mm. Så här, snubblar så snubblar jag. Eller så blir jag bara typ världens kändaste modell. Jag gör det så jag i alla fall. Okej. Okay. Okej, okay, då säger vi så. Då ska jag skriva det eller så. Det tycker jag. Bara för det. Och du måste uppdatera mig. Okej. Okay. Okej, men du pratar en hel del om killar och dating på din TikTok. Jag pratar en hel del om det mesta liksom. Men det är ju extra kul när du pratar om dina dejter och liksom, man blir ju nyfiken. Men det har jag märkt. Visningar går upp då. Och det är därför du måste fortsätta med det. Ja, men det är ju faktiskt verkligen. Ja, man får inte vara dum va? Alltså man gör ju det som funkar. Men därför tänkte jag att vi ska prata lite om vad du tycker om när det kommer till just killar och dating. Okay. Så jag tar ju med mig en liten hemmagjord skylt igen. Eller ick. Så den är lite inspirerad. Den var typ vacker den här skylden. Fast man får inte zooma in på den för den är lite kantstött. Jag var inte så duktig på att klippa in så jag. Gjorde du den idag? Den gjorde jag idag. Mm. Duktig. Jag känner mig som en liten skolelev med sax och lim och papper. Så, väldigt bra. Ja men visst, den duger för ändamål. Jag var lite stolt. Ja, men tack, det känns bra. Så nu kommer jag i alla fall komma här med min lilla lista. Och så får du då rösta ick eller purr. Mm. När han vill att ni ska dela på notan på första dejten. Mm, det är en ick va? Det är inget fel med att inte ha det bra ekonomiskt där. Nej, alltså såklart. Det är inget fel med det. Nej. Men bjud inte ut mig på en dejt om du inte kan betala. Men om det skulle vara du som bjöd ut killen på dejten. Men det hade nog aldrig. Nej, men då behöver vi inte ens gå in på det. Nej. Och det är bara så rätt svar var det. Nej, men då är det han som ska bjuda han ut mig, då tycker jag faktiskt att de bjuder. Mm. Nej, men alltså jag... Hade det varit så att jag bjöd ut han, då hade jag betalat. Men det kommer ju inte hända. Ja, nej, och där är jag helt enig. Jag skulle nog aldrig heller ha bjudit ut någon. Och blir jag utbjuden så tänker jag exakt som du. Då vill jag att han bjuder på det. Visst. Ja. Men det är också för att jag alltså, just snålar med, jag är så jävla, alltså jag är inte snål för femare. Alltså härligt. Har jag 5 spänn och någon frågar om 5 spänn, då kan jag ge dem. För att det är såhär, jag har noll konsekvenstänk. Oh my god, jag tror det här ihop med det. Nej, men det hör ihop med det. Ja. Jag har inget konsekvenstänk. Så det gör inget om jag har noll på kortet. Tills det väl. Oj, det är ju inte bra. Nej, men det är jättesjukt. Så jag tar ut 5 löner per dag typ. Alltså det är knas. Oj, 5 löner, gumman. Men... vad är det du spenderar dina pengar på? Men det är det jag inte vet. Men det är ju typ dyra sängarna. Men det är typ... ja, men ja, vet du vad? Allt bara försvinner. Gud, det där svävar iväg så mycket. Ja, men om han är kortare än dig då? Alltså jag... egentligen så är det väl... men fast det är inte en ick. Nej, men det är inte purr heller. Nej, det är det inte. Det är mer ick än purr. Ah. Men, så du skulle helst föredra någon som är längre än dig? Gud ja. Ah. Men det är också så, vem är jag och var lite, man kan ju inte vara kräsen när man är ett träd liksom. Alltså, ah, då fast får man är man ju... supermodell så kan man ju också vara kräsen. Och det ska ju inte bli nu så. Ja, men, så att, det är så jag kan typ ändå acceptera det.
Okej. Okay. Jag har ju varit med folk som är kortare än mig. Ja, men då så. Också, men jag föredrar ju. Ja, men så tänker man inte heller på längden när man ligger ner. Nej. Är det purr eller ick om killen du dejtar använder smink? Ick. Ja. Ja. Alltså jag vet inte om jag har varit med någon kille som har använt smink. Eller det beror på typ vilken, alltså om man är med i TV. Då får man. Ja, men typ, men om man använder typ en concealer. Jag är ju inte liksom feminina män, skulle jag inte säga. Nej, du vill ha man. Ja. Ja. Nej, men och där är jag nog också enig. Mm. Men det är nog också så här, jag har aldrig dejtat en kille som använder smink vad jag vet. Nej. Men sen så, alltså jag tror i framtiden så kommer det finnas mer så här, typ som BB-cream. För män. Typ men så här, om han vill ha någonting smink, så länge han inte har liksom en smokey eye så det syns. Alltså det är så här, då får han väl ha det då. Ja, men precis. Men då kanske inte bara just för dig. Ja. Men det är väl, alltså man gillar ju vad man gillar. Men det är så här, om det inte märks så spelar det ingen roll. Nej men det är om jag ser att han har liksom concealer i det ögat, det är så här, men gud, ska jag lära dig liksom lägga concealer också? Ja, nej men precis. Nej, ja, det hade varit ett ick. Nu lägger det så också. Ja. Ska jag liksom sitta där och sminka på bara? Nej, men jag fattar. Det är bara det liksom. Fast tänk ändå nice om ditt smink är slut och så har han massa smink du kan låna. Ja. Det är ju kanske en fördel. Nu skriker jag mitt håll. Det var kanske. Ja. Jag måste öppna. Är det en ick eller är det purr om han följer fler personer än vad som följer honom på Instagram? Men typ så här, om han bara följer folk som han känner och kanske någon kändis, då hade jag inte haft det. Men om det är så här, om han följer typ 200 följare och så följer han 5000 pers. Ja. Det är lite så här, weird. Så intresserad av andras liv kan man ju inte vara. Nej, jag tycker typ också att det är lite konstigt. Visst. Men jag kan också tycka att det är lite konstigt med folk som har så här maximumgräns på hur många man ska följa. För jag hade en vän tidigare som sa att man max fick följa 70 pers. Ja, och då började hon rensa och ville rensa min följarlista. Då kände jag så här, nej, så långt vill jag inte ta det. Nej. Alltså för jag känner ingen prestige i det. Men, ja. Man är ju inte mer purr för att man följer mindre egentligen. Nej, det är inte coolt. Nej, för man är ju inte obrydd. Alltså man har väl ändå Instagram tycker jag också för att man vill följa folk. Annars finns det ju ingen funktion med att ha appen. Man kan ju inte bara ha den för att lägga upp på sig själv. Då är man ju psyk. Ja, fast det är typ därför jag har den. Ja, det är samma. Är det purr eller ick om man använder en jävla massa emojis? Oj. Men det är jättetråkigt. Och vet du, det är för att du är den yngre generationen. Ja, men det tror jag nog. Ja, men du tycker den. Alltså inte för mycket emojis. Alltså det ska vara någon. Men det kan vara kul. Ja. Men var går gränsen? För mycket. Ja, men lägg ett hjärta typ. Ja, men man får inte lägga två, typ en glad emoji och ett hjärta. Nej, man får aldrig blanda emojis. Åh gud, är jag så gammal? Alltså jag gör liksom som en liten sån Rubiks. Vad heter det? Nej, du liksom lägger ett korsord så här, ska du gissa vad jag gjort under dagen? Ja, men typ så här, en fisk, en glad gubbe, ett fiskespö. Men alltså, jag går shitless och jag tror att folk är sura på mig om de inte använder emojis. Men den kan du förstå. Ja, du kan det. För min 15-åriga syster, hon tycker inte om att skriva emojis och då tänker jag, är du sur på mig nu? Men det är nog några generationsgrej då skulle jag säga. Ja, så den äldre generationen vill förstå. Men om man, alltså man kan inte lägga så här, åh jag ska åka och köpa blommor och sen fem blommor och en glad gubbe. Alltså det är så här, ta det lugnt. Nej, det åk och köp dina blommor. Ja. Och var tyst sen. Bra tugg. Är det purr eller är det ick när han är lite bossig? If you know what I mean. Aha, du menar snusk? Det beror på. Alltså bara jag tänker lite, men till en viss grad så är det väl per. Ja, alltså jag tänker lite så här pappa. Men man får ju inte vara porrskadad. Nej. Alltså det är ju det största icken som finns. Ja, men porrskadad får man absolut inte. Men lite inte, va? Alltså vadå? Alltså jag tänker bossig i form av typ att han är med så här, vi ska gå på den här restaurangen ikväll. Jaha. Ses klockan 8. Men det är jättepär. Visst är det lite? Det är jättepär. Ja, nu det är det första per för idag. Ja, men det är bra. Men vet du vad, jag misstänkte nästan att jag skulle bli en per. Ja. För det känns lite som du när du säger du har träffat en pappi. För betyder inte pappi en liten så här, eller vad betyder pappi? Men grejen är så här, jag säger ju bara alla män. Alla män. Alltså alla snygga, alla män som jag snackar med liksom. Pappi. Jag brukar säga kattpappa till alla snygga män. Men så, det är lite samma betydelse tror jag. Ja. Är det purr eller är det en ick om han sjunger?
Alltså jag förstår hur det kan vara, Rick. Mm. Om man nu bara men det är också så här, sätt dig inte och sjung bara så helt. Då får man vara med, då får man vara en artist typ och vara med på TV. Ja, men man får liksom sjunga alltså. Ja, men om jag hade suttit hemma och han bredvid och han bara drar upp någon gitarr och bara alltså då hade jag bara va? Det här tar inte jag. Nej. Jag går och slänger soporna så länge. Alltså då är det ju. Ja, men då är det ju Nick. Men om man verkligen är jätteduktig och så. Ja, för gör du vill ju inte cancela. Som ett jobb typ. Ja, men exakt, för vi vill ju inte cancela om det är någon sexig sångare här nu som bara. Nej, alltså ni får jättegärna slida in. Okej, är det en ick eller är det purr om man har på sig tajta byxor? Ja, det är en ick. Det är för fan det värsta man kan ha. Alltså skinny jeans. Jag tycker det är snuskigt på mig till och med. Men alltså, jag tror att det kommer komma tillbaka, vet du. Mm. Du tror inte det? Alltså grejen är så här, jag tror att jag inte gillar det bara för att jag inte kan pull it off liksom. Fast du kan pull it off. Nej, har jag skinny jeans, då ser jag ut som Slenderman. Men sluta. Nej. Det är ju sexiga höga boots till. Men det är så här, då blir det ju typ snyggt. Då är det ju snyggt. Om man har liksom en hög stövel. Ja, jag skulle inte ha på mig skinny jeans och typ sneakers. Uggs. Alltså Uggs. Så här. Då tänker jag på de här nedtrampade Uggs som jag hade på min tid. Kan jag sluta säga så? Alltså gud, jag blir livrädd. Okej. Okay. Men du gillar inte Uggs. Vad sa du? Gillar inte Uggs? Nej, eller så här. Jag har varit så starkt emot det så jag orkar inte byta åsikt nu. Vet du vad, jätterimligt. Så tack. Jätterimligt. Ibland, jag kan vara så himla så här, jag slår på den stora trumman och så här, nu känner jag så här, nu tycker jag så här. Och sen inser jag någonstans bara, nej men jag har fan fel. Ja. Det ska jag bara hej förlåt. Det är lite snyggt och så bara, nej men jag kan inte göra det. Nej, det är nästan bara lätt alltså. Bara, nej men vi kör inte på Uggs. För nu är det så trendigt. Nu är det så trendigt. Men då är det också kanske lite coolt om jag inte följer trenden. Jättebra. Försöker vara min egna person. Tajta byxor är ick. Okej, den ick. Är det en ick eller är det purr om han är en gamer? Ja, det är väl ingenting som jag bara sa, åh jag vill ha en gamer. Nej, det är liksom men hade jag hittat en drömpappi och sen han var en gamer, då hade jag inte haft någonting emot det. Nej, precis. Så det är väl okej då? Men jag tänker att det kan vara en fördel om han är gamer. För jag menar, om du typ går ut med tjejerna, då kan ju han sitta och gamea. Sant, man behöver inte bara säga, åh vart är han? Exakt. För då ligger han och äter Doritos hemma. Exakt, och dricker joltkål. Och dricker Monster. Ja, nu är perfekt ju. Faktiskt, jag hade ju gillat det. Ja, så att det är purr på det, så är det hemma hos oss. Men han måste ta hand om sig själv. Han får inte vara en sån där gamer som sitter och typ inte byter kalsonger på tre dygn. Sitter i sitt egna sperma typ och runt. Ja. Åh, oh, nej men gud. Det här är på YouTube, jag måste bekämma. Det är på YouTube, jag vet. Ganska hårda regler. Men han får. Han får, okej, purr på att vara en gamer. Okej, nu hoppas jag att jag uttalar det här rätt. För alltså, annars kommer ju du tycka jag är så jävla gammal. Men är det purr eller är det en ick om man kallar sig själv för Grish? Säger jag det rätt? Nej, men jag vet knappt vad det är. Nej, men alltså jag har sett... Men jag har sett att det är typ 12-åriga pojkar som går runt och bara, jag är Grish. Ja! Pappa alltså, betalar. Så här, självklart jag bara, är jag Grish. Jag får pengar på kontot varje helg. Man bara, jo. Alltså, men ick. Det är en ick. Men alltså, vi vet inte vad det betyder alltså. Men jag tror att det är en speciell stil som är väldigt populär bland pojkar i Stockholm. Alltså är det lite brat-looken? Men det är lite så här, men lite så här rik. Ah. Vet du vad, jag tror inte jag har fattat det där rätt. Nej. Men det är någon snuskig stil som är trendig just nu. Alltså jag tycker att det är lite blandning, alltså om jag har uppfattat det rätt, alltså mellan typ gangster och brat. Alltså att du liksom ska vara lite mer cool än vara för, jag vet inte. Men samtidigt är liksom, jag är inte rätt målgrupp för grishpojkarna. Det var tydligen inte jag heller. Nej, men det är skönt. Då är inte jag den enda som inte har stenkoll på vad en grish är för någonting. Okej då, men om är det purr eller är det en ick om han tycker om att äta romrussin? Vad är det? De här äckliga chokladerna som ligger i alla din asken. Det är de som ingen äter. Ja men ja, det är ju inget, det är ju vidrigt. Alltså det är det snuskigaste man kan äta. Ja, det är ju jättekonstigt. Fast också hade han ätit den, då hade jag väl bara, ja. Var snuskig då. Men det är lite som olivteorin. Alltså en ska ju tycka om oliver och en ska ju inte tycka om det. För då kan ju du plocka oliverna från personens tallrik. Ja. Alltså det blir en fin symbios. Så Men jag, alltså
kräsna. Gillar du oliver? Ja. Ja, jag med. Men jag är inte kräsen när jag kommer till mat. Det, alltså kräsna människor, jag tycker det är så töntigt. Jag vet, men... Ät det 5 gånger och du kommer gilla det sen. Ja, men så är det ju. Ja, man måste ju bara äta grejer. Men jag känner att det är oftast killar som är kräsna med mat. Men det är så. De äter typ inte grönsaker. Nej. Man bara, what's that about? Ät din broccoli och knip igen. Ja, alltså verkligen. Man kan ju till och med så här, vad heter det, mångla ner så att det blir en sås. Också att vi pratar om att man inte ska vara kräsen och jag sa precis att man är icke om man äter ramrössin. Nej, men då, han får äta det. Han får äta det. Han får äta det. Gud. För det är bra, för då, jag vill inte ha den. Exakt. Då kan jag äta den. Ge och ta. Jättebra. Perfekt. Men jag har bara en sista. Och okay. Är det en purr eller är det en ick om han känner medellön? Nej, men det kan man inte säga ick på. Att. Nej, humble. Ja. Men alltså, jag menar, båda kan inte heller vara rika. Nej. Alltså, det är ju balans. Men ja, alltså, så länge han typ är... För snåla människor är ju det värsta jag vet. Ja, men det håller jag med om. Så om han då är så här, oj, jag kan köpa en blomma till dig på alla hjärtans dag, för att det, alltså det, ja. Då vart det ju så. Men för det handlar mer om prioriteringar. För du kan ju ha en låg lön och ändå prioritera rätt eller göra fina gester utan att lägga massa pengar och bli ruinerad. Så att det, jag tror inte att det behöver bara vara så här, bara för att du har dålig lön eller låg lön lika med snål. För jag vet rika människor som är snålare än folk mina som fattigare kompisar. Men gud ja. Så att it's not the same thing. Nej, men man, alltså, ja. Mm. Det bra inget jobbat. Emot medellön. Det är väl ändå en lön liksom. Jag tänker att jag vill ta några sista frågor. Ja? Innan jag kommer lämna din sköna säng. Alltså jag skulle typ kunna flytta in hit. Men den är så jag, jävla nice. Jag bor ju faktiskt i den här. Alltså jag det är förstår inte bra det. Att ha en sån här skön säng. För man tar ju aldrig sig upp. Nej, och vet du vad? Så har jag tänkt om mina soffor. Jag har valt inte så sköna soffor med flit. För att man inte ska slappa till det för mycket. Jättesmart. Alltså ibland så måste man. Alltså ja. Det måste man faktiskt. Det måste man. Man måste skärpa till sig. Ifrån mot sig själv. Man är ju en vuxen människa för böbelen. Man försöker i alla fall. Ja, men man försöker. Och när man är en vuxen människa, då brukar man ju börja tänka på hudvård. Så jag har ju bett dig ta fram lite utav dina hudvårdsprodukter som du använder innan du går och lägger dig. För att jag är så nyfiken på det. För jag är ju sån som krämar in mig med Emily-produkter innan det är dags att gå och lägga sig. Vet du? Så jag tänkte, vad har vi här? Det här är sminkborttagning. Okay. Från min kompis TikTok Frida. Ah. Från hennes hudvård. Och vad heter den? Zero Bullshit eller? Zero Bullshit Beauty. Alltså love Zero BS Beauty. Så jävla bra namn. Ja. Och den tycker du är superbra eller? Ja, alltså jag älskar den här. Fan vad kul. Och då har jag hela den serien så det är... Ja. Eller först lägger jag ju dock den här. Snigelslämmet. Innan du tvättar ansiktet? Nej. Nej, det kanske inte är. Nej, precis. Du tvättar först. Först har jag vårt sminket med den. Ja. Sen lägger jag snigelslämmet. Alltså, jag älskar den. Den snigelsperman. Har jag också. Sen är ju det här... Nej, sen är ju den. Ja. Serumet. Vad är det för serum då? Dark Spots Emollinating Elixir. Mm-hmm. Då ska man alltså ta bort lite så här solskador och sånt från huden. Antagligen. Men så kan inte du ha hjärtat mitt? Nej, men det har jag inte. Nej, men du känner i förebyggande syfte kanske? Ja. Mm. Men det är väl bra. Och jag har, alltså jag har på riktigt inte haft en enda finna så jag började med det här. Aha, men gud, det här, nu har det varit någon sån konstig reklam. Men det här var inte reklam. Nej, det är inte reklam. Det här är reklamfritt. Men om TikTok Frida bara vill swisha en valfri peng så får hon gärna göra det. Det får jag gärna göra. Jag kan också ta en slant. Men vi delar på en sån val. Och sen hudkrämen då. Hudkräm. Ja. Och den ska man egentligen blanda med någonting annat, om jag förstått det rätt. Jaha. Så ska de boosta varandra. Fan, och då, vilken grej. Mm, och när jag kommer ihåg det, då blandar jag de två. Annars lägger jag alltid den innan. Lite aloe vera och sånt, det är bra, det lugnar huden. Men frågan med tejpen då, vad har du den till? Den, här den tejpar ju näsan med. Ja, just det, för det var inte så länge den sedan den är ju du... opererad. Gjorde det innan jag spelade in Good Luck Guys. Okay. Det är typ i sommar är det ett år sedan jag gjorde den. Alltså jag gjorde den ändå i somras. Men man tejpar så länge, alltså jag är också opererad snoke. Så nu ska jag inte hålla på och låtsas med det. Ja, men det var så jävla länge sedan, så jag minns inte hur länge man tejpade efter. Ja. Nej, alltså man ska ju. De säger väl typ så här minst ett år typ. Ja, de nej men gud, men måste jag ha slarvat. Men jag tejpar. Alltså jag kommer nog inte sluta typ. Nej, men jag vill inte att den ska gå ur. Den kan ju göra det. Nej men va? Du menar att den svullnar? Nej men ja, att den kan bli liksom merlig. Ja, för benet kan inte växa tillbaka det du har tagit bort. Nej, det blir ju inte lika stor kanske som det var innan. Nej. Om man har gjort det mindre. Nej, precis. Men om man typ har rättat till, alltså den kan växa, den kan för den växer, den slutar aldrig sluta växa liksom. Är det därför min har gått och blivit lite sned? För jag slutade tejpa det. Ja, för näsan, den slutar tydligen aldrig att växa typ. Det och öronen har jag haft. Det och öronen, ja. Så då, eftersom att skelettet är ju snett från början där.
Eller om jag föds, men jag har föds med en snedare. Jaha, du menar så, om den redan är sned. Ja, precis. Exakt, och då tar man ju bort och så gör man ju den bra. Ja. Bra kan man inte säga, men man gör det som man vill. Som man vill. Och sen när den då fortsätter växa, då växer den ju snett igen. Alltså det förklarar väl massa. Det förklarar ganska mycket. Men hörni, tusen tack för att ni har tittat på dagens avsnitt. Och tusen tack till dig Isa som ville vara med. Tack för att jag fick komma. Det är så himla roligt. Ni får se till att följa Isa på alla hennes sociala medier. Hur hittar man dig? Isa Ostling är det ju då, överallt. Ostling? För att jag kan ju ta ett ö. Just det, så, men det är ju ganska enkelt att komma ihåg. Isa Ostling. Isa Ostling på Insta, TikTok. Ja. Ah. Och snart YouTube. Så jävla fett att du ska börja med YouTube. Mm. Kul! Så se till att följa henne där och ni får väl fan se till att följa mig också. Det vore det måste trevligt. Ja, och likea videon och kommentera. Så hörs vi nästa gång. Puss och kram!